Vi befinner oss i en täkt utanför Mariestad tillsammans med far och son Brodderud. Härligt väder dagen till er. Jajamensan. Här levererar ni material från 1850 och neråt. Sedan ungefär 10 år tillbaka. Det var då ni etablerade en täkt här. Ja, det stämmer. Vi började 2011. Och innan dess var det jordbruk. Och det är till viss del fortfarande att det är en syssla för er också. Ja, vi driver fortfarande jordbruk fast den inte i egen regi utan den driften ligger i ett driftsbolag ihop med 8 andra gårdar. Ja. Vilket område är det som ni levererar material till härifrån? Det är Mariestad främst. Okej. Och vad är storsäljaren? Är det några speciella fraktioner som är populära? Nej, det är väl inga speciella som är populära, men det är klart att bärlager och 090 är väl de största volymerna. Ja. Hur många personer är det som arbetar här nere vanligtvis? Det är 5 anställda här. Ja. Och du är platschef på anläggningen här? Ja, precis. Ja. Vad gör man mest som platschef? Kör man maskin eller går runt och tittar så allt funkar? Eller? Det är mycket av varje, men mycket reparationer och se till så att allting fungerar och går in där det behövs. Från täkten här, vad är det främst för företag och ni säljer till? Vilka är det som kommer hit och hämtar material? Vi har egentligen alla typer av kunder här. Allt ifrån privatpersoner som vill ha en bilsläppkärra till sina trädgårdsprojekt till lite större bygg- och vägprojekt. Ja. Och maskiner som vi har bakom oss här, det är egentligen anledningen till att vi är idag. Er senaste investering, det blev en Keystrack K4 grovsorterare. Med sålda grovsorteraren i Sverige, jag har förstått. Vad var det som fick er att välja en sådan? Vi behövde ha en maskin med lite större kapacitet än våran gamla Keystrack Combo här. Och nu står den här efter en Sandvik 1208 och sorterar 090. Och kapaciteten räckte helt enkelt inte till på den gamla maskinen vi hade. Mm. Vad säger platschefen? Har du hunnit provköra K4? Ja, det funkar fint än så länge. Så det gör vad den ska. Ja. Vad är det för egenskaper som ni tycker bra om hos Keystrack K4? Den matchar våran cross bra med kapacitetsmässigt och speciellt att vi kan få ut materialet på filbandet. Sen smidig att byta såll i och sen är det inte fel att det är 3 års garanti på den här. Nej, det förstår jag. Det förstår jag. Jag förstår också att ni vill komma igång igen. Tid är pengar, ni ska producera material. Vi säger tack så jättemycket för att vi fick hälsa på oss er och stort lycka till med maskinen. Ja, tack så mycket för att ni kom. Control. Everyone likes just to ease their soul.